Så, Ers Majestät, mina damer och herrar, kära webbpublik och tv-tittare, varmt välkomna till denna andra dag på Rikskonferensen 2018 i Sälen. Igår diskuterade vi ju utrikespolitik och det blev ju ett visst ståhej om en del av formuleringarna i försvarsberedningens rapport. Idag ska vi fortsätta att diskutera försvarsberedningens arbete och de ämnesområden de täcker lite mer på djupet. Och vi kommer att få lyssna till försvarsministern och vi kommer att få lyssna till ÖB och vi kommer att få lyssna till försvarsberedningens ledamöter. Som vanligt så tar vi gärna emot frågor. Då ställer ni er vid mikrofonen här nere vid hörnan. Eller så kan ni twittra frågor så ser vi till att vår eminenta kanslipersonal från Folk och Försvar fångar upp detta. Och ni kan också kommentera utan att behöva fråga om ni vill. Och med det alltså varmt välkommen till denna andra dag och jag ber att hälsa välkommen direkt till Sveriges försvarsminister Peter Hultqvist. Ge honom en applåd, han kan behöva det. Ja. Ers Majestät, excellenser, bästa åhörare, mina damer och herrar. Jag har nu varit försvarsminister i mer än 3 år. Jag kan se en försvarsmakt som utvecklas i positiv riktning. Steg för steg så utvecklas den operativa förmågan och samtidigt stärker vi den samlade förmågan i totalförsvaret. Det är ett omfattande och målmedvetet arbete som krävts en grundlig omprövning av tidigare beslut. Tidigare beslut har visat sig bygga på felbedömningar, en naiv syn på omvärldsutvecklingen och en orealistisk syn på vad som krävs för att återta förmåga. Historiken här är i många stycken beklaglig. Men den har lagt grunden för den verklighet vi nu har att hantera. De 8 åren av borgerligt styre med en försvagad analys av det internationella säkerhetsläget, en rad felbeslut när det gäller försvarspolitiken i sin helhet, var inget som löste problemen. Men det ska också sägas i ärlighetens namn att många försvarspolitiker från samtliga riksdagens partier har ett stort ansvar för den förda politiken efter murens fall. Nedrustningen av det militära försvaret och kanske ännu mer det civila försvaret gick för långt. Och det betalar vi ett pris för idag. Ska vi klara att fullfölja det trendbrott som nu inleds så måste vi dels komma ihåg var någonstans vi börjar. Dels att det inte finns några enkla lösningar eller snabbspår. Det är ett uthålligt samspel mellan regeringen, riksdag, försvarsmakt, civila myndigheter, landsting, kommuner, näringsliv, organisationer och det svenska folket som vi steg för steg ska bygga upp den samlade försvarsförmågan. Det är tillsammans man måste klara den här utmaningen. Och det som i slutändan avgör resultatet är förmågan att prioritera vilka reinvesteringar, underhållsåtgärder, nya vapensystem som ska prioriteras. Hur personalförsörjning och dimensionering ska se ut i framtiden och hur övningsverksamheten ska genomföras. Det är de konkreta åtgärderna som här är det mest intressanta. Och det är det som bildar basen för vad det är för ekonomi som ska råda i framtiden. Och därför vill jag bara säga att jag tror inte att en partipolitiserad ekonomisk budgivning om procentandelarna i BNP är så den egentligen framgångsrika linjen. Vi kommer att ha ekonomiska utmaningar att ständigt bekämpa med. För det militära försvaret gäller sånt som fördyringar i materiellprojekt, valutakursförändringar, beslut som inte faller ut som förväntat, oförutsedda händelser. Det är sånt som vi har att hela tiden hantera. Men det måste inom försvarsmakten som myndighet, men också politiskt, finnas en förmåga att hantera den här typen av situationer. Och även om vi nu bygger ny förmåga och tillför nya resurser så vill jag garantera er allihopa att det här är ingen dans på rosor. När man väl börjar titta på någonting som har legat för fäfot allt för länge, då uppstår också nya problem som man kanske inte hade förutsett att hantera. Problemen finns där hela tiden, de måste hanteras. Men vi ska vara stolta över det som har uppnåtts, men vi får definitivt inte vara nöjda.
Och vi får absolut inte falla in i orealistiska förväntningar, skönmålningar eller förenklade bedömningar. Vad är det då i grunden som är den stora utmaningen? Totalförsvaret, det ska vara krigsavhållande. Ett väpnat angrepp ska kosta för en angripare. Vi måste helt enkelt bygga ett så pass starkt totalförsvar att en motståndare inte når sina mål, samtidigt som det ger oss den tid som krävs för att kunna få stöd från andra. För att kunna vidta de åtgärder som krävs för att möta den säkerhetspolitiska utvecklingen är försvarsunderrättelsetjänsterna en nödvändig komponent i vår militära förmåga. Tiden är avgörande i en militär konflikt och därmed är en god förvarningsförmåga nödvändig. Men vi måste också vara beredd att ge stöd och hjälp till andra om de utsätts för militärt angrepp. Sverige kan inte betraktas från ett isolerat perspektiv. Därför måste vi ta trovärdigt ansvar för vår egen försvarsförmåga. Det är viktigt i förhållande till andra att de ser att vi tar ett trovärdigt ansvar. Det är en förutsättning också för stöd och hjälp. Vi lever idag i en värld med desinformation, falska nyheter, hybridaktiviteter, snabba förlopp och kriser som sprider sig mycket snabbt och gränsöverskridande. Och sen, i en sån situation måste målet vara att en svensk regering ska kunna säkerställa den handlingsfrihet som det innebär att själv kunna styra sina beslut om nödvändiga åtgärder i en krissituation. Grundorsaken till det nya säkerhetspolitiska läget i vår del av Europa är den ryska aggressionen, eller krigen kan man också säga, i både Georgien 2008 och Ukraina 2014. Det som skett är tydliga brott mot folkrätt och europeisk säkerhetsordning. Och det här har tvingat hela västvärlden att tänka om och också för EU att utverka sanktioner. Och det har lett till mycket av militära omdispositioner, inte bara i vårt land utan också i vårt närområde. Och då är det viktigt att enbart det faktum att tiden går innebär inte att karaktären på det som har skett har förändrats. Att glömma det är att bortse från verkligheten. Det blir i praktiken att belöna ryska våldshandlingar och därmed öppna vägen för nya händelser där folkrätt riskerar att ställas åt sidan. Jag planerar nu att under våren besöka både Georgien och Ukraina för att på plats bilda min uppfattning om dagsläget, men också fortsätta diskussionen om att utveckla vårt samarbete. I tider som dessa måste små stater som värnar internationell lag och rätt hålla ihop. Det handlar om solidaritet. Men också om att ett land som Sverige har ett säkerhetspolitiskt intresse av att grundprincipen om självständiga säkerhetspolitiska val, territoriell integritet och suveränitet alltid upprätthålls. Under de 3,5 år som har gått sedan regeringsskiftet har två huvudinriktningar varit i fokus i försvarspolitiken. Nummer ett, att öka den svenska militära förmågan och att med utgångspunkt från den militära alliansfriheten fördjupa våra internationella samarbeten bilateralt och multilateralt. Men nu kan vi också tydligt lägga till en tredje punkt. Och det är att utveckla totalförsvar anpassat till moderna förhållanden. En mängd åtgärder har vidtagits, ungefär 26 miljarder tillförs totalförsvaret fram till 2020. Det här sammanfattades på ett bra sätt i den stora försvarsmaktsövningen Aurora 17. Det handlade egentligen om att i övningsform omsätta de militära delarna av riksdagens inriktningsbeslut i praktisk handling. Syftet var att visa på svensk ökad militär förmåga, markera tydligt en säkerhetspolitisk signal för försvaret av Sverige, öva armé, marin och flyg samordnat och koordinerat, ikoppla in civila myndigheter, markera försvaret av Gotland, öva brigadformatet och mobilisera totalförsvarspliktiga soldater. Det var sammanlagt 20 000 soldater som deltog, största övningen på 23 år. Och den här övningen visade att svensk försvarsmakt och det man gör också resulterar i resultat.
Det var ett kvitto att vi var på rätt väg. Men vi har många, många steg kvar. Och vi övade dessutom att ta emot trupp från andra länder enligt med det värdlandsavtal som Sverige tecknat med NATO. Jag tycker vi kan vara stolta, men jag tycker inte vi kan vara nöjda. Övningsverksamheten är under den tid som nu kommer prioriterad. Det är kärnan i att höja den militära förmågan. Vi planerar en stor totalförsvarsövning 2020 och vi kommer att ha en försvarsmaktsövning samma år. Varje genomförd övning, och det här är jag noga med att säga när jag träffar våra förband i olika sammanhang. Varje genomförd övning, liten som stor, är en säkerhetspolitisk signal och ingår i ett större säkerhetspolitiskt scenario. En trovärdig militär förmåga är krigsavhållande och därmed fredsbevarande. Och regeringens agerande i försvars- och säkerhetspolitiken syftar ytterst att minska riskerna för konflikter. Men som sagt, utmaningarna är många. Vi avvaktar nu leverans av system som nästa generations stridsflygplan JAS Gripen 39E, två nya ubåtar A26, processen med att anskaffa luftvärn med medellång räckvidd har inletts. Det här är exempel på viktiga högteknologiska men också kostsamma system. De är nödvändiga för svensk försvarsmakt och svensk försvarsmakts tröskelförmåga. Det utgör en ansenlig del av försvarsbudgeten men representerar också hög kvalitet som svensk försvarsindustri levererar. Men det är också så att den försvarspolitiska diskussionen får inte bara domineras utav högteknologiska system. Det är också så att det måste handla om uthållighet och kvantitet. Kvantitet är också kvalitet. Den samlade militära förmågan kan inte stå och falla med ett antal högteknologiska men effektiva system. Uthållighet är avgörande och därmed blir vad som händer på markarenan väldigt viktigt. Det kan vi se både i Georgien, vi kan se det i Ukraina, vi kan se det i Mellanöstern. Att kontrollen av territoriet är det som avgör. Och här kan vi också ta del av erfarenheter från gråzonslägen som följts av högintensiv stridsaktivitet för att därefter hamna i en lågintensiv långdragen konflikt. Och man ska också ha väldigt klart för sig att vilseledning är en del av den operativa strategin och konsten. Markarenan är alltså viktig såväl i gråzonslägen som krigstillstånd. Att kontrollera terrängen är helt avgörande om det ska gå att vara effektiv i en markoperation. Och de tunga systemen i flyget och marinen kräver i sin tur fungerande bevakning och logistik från marken. Samtidigt behöver marktrupperna stöd från luft och sjö. Och allt det här fungerar, det ska fungera en helhet och är därför en samordnad och koordinerad övningsverksamhet mellan de tre vapenslagen väldigt viktig. Svenska armén består idag av 15 000 personer, eller soldater. Från 1 januari år grundas Försvarsmaktens personalförsörjning på både frivillighet och professionella soldater. Totalförsvarsplikten är det som styr. Vi har alltså skapat en ny typ av personalförsörjningssystem som jag menar är mycket flexibelt och där frivilligheten och det professionella ska leva sida vid sida som likvärdiga storheter. Återaktivering av värnplikten var nödvändig för att fylla förbanden med utbildade soldater som kan efterfrågas i givet läge. Men för att bygga en fungerande krigsduglighet krävs också investeringar i personlig utrustning, grupp- och plutonsmateriel, lastbilar, pansarvärnsvapen, nytt luftvärn, både kort- och medelräckvidd, kvalificerad ammunition, renovering av stridsfordon och stridsvagnar. Och det här är ett arbete som pågår. De anställda soldaterna i de stående förbanden besitter en hög kompetens. Många av dem har också viktig erfarenhet från internationella operationer, vilket har en direkt effekt på förbandens stridsduglighet. Inte minst mot bakgrund av kravet att armén ska kunna möta ett väpnat angrepp är detta ett mycket viktigt perspektiv. Soldaternas förmåga att hantera krigets grymma verklighet är det som är avgörande i skarpt läge.
För huvuddelen av armén är bemanningen med plikt nödvändig, liksom införandet av ett system där förband omsätts i sin helhet. Bemanning och produktion av krigsförband måste byggas från det behov som bottnar i försvaret av Sverige. Det innebär att vi steg för steg kommer att lämna den gamla insatsorganisationen och vi måste ha siktet inställt på att bygga en organisation med bättre uthållighet och som skapar en situation där de stående förbanden kan koncentreras på uppgifter som kräver snabb och omedelbar leverans. Det sista tycker jag är väldigt viktigt. Vi utreder nu möjligheten att öka andelen värnpliktiga från 4 till 5 000 per år. Men jag ser också en viktig uppgift för försvarsberedningen att belysa arméns roll och de olika stridskrafternas omfattning. Kvantitet är också en form av kvalitet. Det är någonting jag tycker ska understrykas med stor tydlighet. Samtidigt som vi bygger ett robust militärt försvar måste det civila försvaret stärkas. Ett särskilt projekt ska nu genomföras på Gotland för att skapa en modern modell för ett fungerande totalförsvar. På andra håll i landet pågår redan arbete med att stärka det civila försvaret för att planera för totalförsvar. Flera myndigheter har påbörjat arbetet med att krigsplacera personal och övningsverksamhet genomförs mot uppgifter vid höjd beredskap och krig. Försvarsmakten och civila myndigheter övar tillsammans för att säkerställa den samlade förmågan i totalförsvaret. Försvarshögskolan och andra genomför kursverksamhet för att höja kompetensen kring totalförsvar i verksamheterna. Totalt satsas cirka 1,3 miljarder på de civila delarna av totalförsvaret till och med 2020. Vad är då totalförsvarets uppgift? Totalförsvaret är den verksamhet som behövs för att förbereda Sverige för krig. Så står det i lagen om totalförsvar 1992:1403. Jag tycker det är viktigt att tydliggöra det här perspektivet. Jag vill understryka det så vi vet vad vi håller på med. Ytterst handlar det här om hur all samhällsverksamhet som behövs för såväl civil som militärt ska bedrivas i en sån situation. När vi nu ska utforma dagens totalförsvar måste vi bygga en verksamhet som kan hantera höjd beredskap och ytterst krig och som samtidigt stärker vår förmåga att hantera fredstida kriser. Utan ett fungerande civilt försvar och en fungerande civilmilitär samordning kan inte det militära försvaret fullgöra sina uppgifter med full effekt i ett skarpt läge. Det är väldigt viktigt att komma ihåg just att de här två delarna, det militära och civila försvaret, är beroende av varandra. Här handlar det bland annat om att vi höjd beredskap och krig kunna hantera frågor som informations- och cybersäkerhet, hälso- och sjukvård, psykologiskt försvar, ordning och säkerhet, transporter och infrastruktur, försörjningsfrågor. Det måste kunna ske så att ansträngningarna på den civila sidan harmoniserar med det som sker militärt. I en samverkan civilt och militärt ska en samordnad syn på försvars- och beredskapsplaneringen skapas. Regeringen delar försvarsberedningens bedömning att lednings- och samordningsstrukturen för det civila försvaret måste utredas för att kunna förstärkas och förtydligas. Mot den här bakgrunden kommer en utredning att tillsättas för att se över lednings- och ansvarsförhållandena inom civila försvaret, såväl centralt, regionalt som lokalt. Här kommer frågan om regional samordning av flera länsstyrelser där en landshövding kan utpekas som beredskapsansvarig och ytterst utpekas som beredskapsansvarig i samband med såväl fredstida kriser som katastrofer som under höjd beredskap och ytterst krig. Det är viktigt att en sån organisation kan fungera i båda perspektiven. Även Myndigheten för samhällsskydd och beredskapsmandat och uppgifter kommer att ses över, liksom de beredskapsansvariga myndigheternas roller och ansvar. Näringslivets roll inom totalförsvaret är avgörande. Det finns företag vars verksamhet är avgörande för samhällets ansträngningar vid höjd beredskap eller krig. De bedriver en produktion som är krigsviktig.
Vi måste nu återförsäkra oss om att detta fungerar i kris och krigstid. Självfallet handlar det om sådana grundläggande funktioner som elförsörjning, telekommunikation, järnväg, andra transporter och ekonomiska transaktioner. Men det handlar också självklart om den försvarsindustriella sektorn. Ett arbete kommer nu att inledas för att analysera hur ett regelverk kring krigsviktiga verksamheter kan se ut. Identifiera vilka de är och hur personal ska kunna krigsplaceras i dem. Och här kommer ett samarbete att inledas med bland annat näringslivets organisationer. Sverige är inte isolerat. Vi påverkas direkt och indirekt av situationen i länder både i vårt närområde och utanför vårt närområde. Så även om försvarspolitiken idag fokuserar tydligare på de nationella uppgifterna av försvaret av Sverige är det internationella perspektivet fortsatt viktigt. Under de år som jag har varit försvarsminister har ett intensivt arbete med att fördjupa våra internationella relationer bedrivits. Det har medfört nya avsiktsförklaringar med Storbritannien, med USA, ett långtgående samarbete med reell fördjupning som även inkluderar planering bortom fredstida förhållanden med Finland, ny avsiktsförklaring med Tyskland. Vi har förnyat våra avtal med Polen och Danmark. Vi har etablerat en ny handlingsplan med Norge. Och vi har en nära och utvecklad försvarspolitisk dialog och även deltagande övningsverksamhet i de baltiska staterna. Även i multilaterala sammanhang har ett intensivt arbete skett och bland annat har vårt fortsatta deltagande i NATOs Enhanced Opportunity Programs nyligen förnyats och Sverige har anslutits också till det permanent strukturerade samarbetet PESCO i EU. Allt det här är gjort utifrån en militärt alliansfri position. Jag upplever att vår linje och vårt sätt att jobba är respekterad i internationella sammanhang. Och vi har på olika sätt tydligt visat att vi förstår allvaret. Våra samarbeten är avgörande för Sveriges säkerhet och de får inte på något sätt rubbas. Utmaningarna inför framtiden är stora. Dels handlar det om det säkerhetspolitiska läget som helhet. Dels handlar det om det stegvisa uppbyggnadsarbete som vi nu är inne i. Min ambition är att det som nu inletts genom tre försvarsöverenskommelser ska fortsätta i samverkan. Breda riksdagsmajoriteter är en stabil grund i förhållande till Försvarsmakten men också en viktig signal till omvärlden. Jag vill tacka de partier och de personer som har deltagit i det här arbetet. Jag tycker det har varit konstruktivt och det har varit bra för Sverige. Och jag ser fram emot med tillförsikt på Försvarsberedningens framtida rapporter varav den första levererades strax före jul. Men det som har inletts nu är långt ifrån färdigt. Försvarsberedningens arbete ska vara avslutat i maj 2019 och därefter bör en bred försvarspolitisk överenskommelse gällande åren 2021-2025 utformas. Det perspektiv vi måste ha nu är att de beslut som vi fattar idag verkar långsiktigt och att det kan ta många år innan den fulla effekten faller ut fullt ut. Det kan ta 10-15 år. Och Försvarsmaktens personal har här gjort fina insatser när vi har vridit till ett nytt fokus i Försvarsmakten. Men vi har också personal som har deltagit i internationella missioner. Och det här inneburit prövningar både i det arbete som gäller Försvarsmakten i Sverige men också det arbete som gäller i våra internationella missioner. Och jag vill att man ska veta inom Försvarsmakten och i de olika organisationer som där tillhör att vi uppskattar det arbete som är genomfört från regeringens sida. Och jag vill också att de som har deltagit i internationella operationer ska känna att vi uppskattar deras insats. Tack för er insats. Att bygga militär förmåga tar tid, men att rasera den går snabbt. Vi får inte göra om tidigare felanalyser, felbeslut och misstag. Mycket är gjort, men mycket är också ogjort. Vi är på början på ett mångårigt uppbyggnadsarbete. Vi ska vara stolta över det som har gjort, men vi ska inte vara nöjda. Tack för att ni lyssnat. Varsågod.
Tack så mycket för den föredragningen, Peter Hultqvist. Det var ju en del diskussion igår med många frågetecken. Det kanske återstår ett frågetecken att rätta ut som diskuteras då bland folk. Den frågan är så här, vad är det för vits egentligen att tillsätta en parlamentarisk försvarsberedning om med uppgift att skapa en bred förankring i riksdagen om regeringen sedan är beredd att desavouera en av utgångspunkterna för denna beredningsarbete? Ja, för det första så sker ingen överprövning utav någonting i det här, utan det vi har gjort nu konkret det är att vi har responderat på tre saker. Inrättande av en myndighet för psykologiskt försvar. Börja utveckla det här med K-företag, krigsviktiga företag. Och utreda ledningsfunktionerna när det gäller det centrala, regionala och lokala på totalförsvarssidan. Jag vet inte om det någon gång har hänt att någon regering har responderat så snabbt på en försvarsberedningsförslag. Sen när det gäller den här formuleringen som varit omtalad igår då, så menar jag så här. Att här gjorde försvarsberedningen en formulering för att ta höjd för dimensioneringen utav sig de förslag som man la sen i sin rapport. Jag tycker rapporten är genomarbetad, jag tycker den är gedigen, jag tycker den innehåller väldigt mycket konstruktivt som det kan gå att göra verkstad utav. Men det här jobbet kommer att fortsätta fram till våren 2019. Och jag tror att det är så att försvarsberedningen kommer att diskutera den säkerhetspolitiska analysen i slutvarvet utav sitt arbete och stämma av det mot hur omvärlden ser ut i det läget. För så var det i alla fall när jag satt i försvarsberedningen. Och jag ser det här som man nu har gjort i en process som är avslutad först 2019. Och jag tycker det är oerhört värdefullt att ha en försvarsberedning som får möjlighet att jobba igenom frågorna på det här djupa, grundliga sättet som man gör i en försvarsberedning. Jag kan i och för sig ha en hel del synpunkter hur det var när jag satt med i försvarsberedningen, men det vi fick fram, det var ju bodyn för ett försvarsbeslut som faktiskt höll och som vi jobbar efter idag. Och jag hoppas att när man är klar här maj eller juni 19 så ska vi ha samma grund för tiden 21-25. Så att det här är värdefullt. Och Björn von Sydow som är ordförande här har regeringens fulla stöd och fulla förtroende i det här arbetet. Och jag ser i vart fall ditt. Ja, jag pratar med statsministern idag om detta. Vi är totalt eniga och jag vill påminna en annan sak. Det här sa Stefan Löfven igår på en direkt journalistfråga. Men du hörde inte alla här i salen. Kan Nej, men nu hör de det att han sa det igår. Ja, det var bara att han gjorde. Jag tänkte också, du nämnde ju här de satsningar som har gjorts och vad vi behöver. Du skriver i en DN debattartikel idag att du ser fram emot att öka antalet värnpliktiga från 4 000 till 5 000 under nästa period. Samtidigt så är det så, och du säger att detta kommer lägga grund då för framtida rekrytering av officerare. Samtidigt så är det ju ett problem idag med officerare med pensionsavgångar, med personalförsörjning. Klarar vi den här typen av uppgift? Jag har inte sagt att det här är hela lösningen. Jag har sagt att det här är en del. Det har flera dimensioner. Dels tror jag vi måste titta på det här med försvarsmaktens storlek och omfattning och numerär. Och tittar man på det och utvecklar antalet eller utökar antalet värnpliktiga, då kanske man också får in fler personer som på det sättet blir intresserade av yrken i försvarsmakten, vilket de kanske inte hade tänkt sig tidigare. Men det är också så att vi har ju kortsiktiga problem och när jag säger det att vi nu ska titta på att utöka antalet, då måste vi också titta på hur klarar man det här personellt med officerare och folk som ska utbilda det, klarar vi det här infrastrukturmässigt, vad står det här för ekonomiskt? Det är många sådana här parametrar som vi måste utreda nu, men meningen med artikeln det var att ange en inriktning. Sen får vi försöka lösa alla de här problemen som inte är helt okomplicerade. För det är ingenting som är okomplicerat numera, har jag lärt mig. Men du har ju varit inne på det. Alltså problemet lite grann är ju de försumligheter som man har gjort tidigare år när man inte utbildat tillräckligt mycket officerare. Vi får en lucka och då har vi ett tidsspann att söka överbrygga. Det är ju det du pekar på också när det gäller materielförsörjningen och när det gäller infrastrukturen. Det ställs ju krav här nu både på att snabbt öka anslag, vilket jag vet att du tycker illa om, men också på att snabbt öka den operationella förmågan. Är detta möjligt eller är detta önskedrömmar?
När det gäller att öka den militära förmågan så är ju det alltihop det här går ut på. Det är ju liksom grunden för hela försvarsbeslutet och vi måste ju försöka agera så att vi klarar den ambitionen även i perioden 2021-2025. Jag pratar om hastigheten i att nå dit, att korta tidsspannet. Ja, jag önskar med allt hela mitt hjärta att vi skulle kunna göra allting snabbare. Sen är det då frågan om utrustning, det är frågan om personal. Det är frågan om de kravbilder som är i de internationella sammanhangen. Det är så många saker här, det här hänger ihop på. Men det jag kan säga är att inriktningen på svensk försvarsmakt idag går åt rätt håll. Vi vänder trenden, det går mot ökad militär förmåga. Sen kan man alltid önska sig mer, självklart. Men ja, med de relationer jag har i Försvarsmakten och ser den ansträngning personalen gör och ser de goda ambitioner som är, så kan jag i alla fall definitivt säga att det går åt rätt håll. Sen är inte allt heller resurser. Därför att det måste också vara så att när man tillför resurser så måste man veta också att det går till de här sakerna. Och då måste man veta att det finns personal som kan hantera det. Att man har liksom planer som verkligen håller. Så det är därför de här budgivningarna inte heller säger hela sanningen. Vi ska släppa in två frågor från golvet här. Varsågod. Sevelon Kalander, Moderata ungdomsförbundet och faktiskt rekryt vid Livgardet. Ett förband som för övrigt fyller 497 år idag. Startade väl upp här i trakterna. Kom till din fråga. För ett par år sedan. Och jag skulle ta upp stafettpinnen från dig, Pernilla, om personalförsörjningsfrågan. För min erfarenhet och min observation är att det största problemet för många att stanna kvar i Försvarsmakten är då dåliga ersättningar. Det är väldigt svårt att få ekonomin att gå ihop. Finns det då verkligen inget konkret som försvarsministern kan säga när det kommer till det? Eller måste det utredas? Tack. Finns det flera förslag där, Peter? Försöka stoppa då att människor faktiskt hoppar av när de är fortsatt i aktiv ålder genom att höja lönerna. Det finns ju också förslag att försöka hålla dem kvar när de egentligen skulle gå till pension. Vad säger de? Det här är inga dåliga förslag. Alltså det är konkreta förslag som jag tror kan bita på en verklighet. Och i senaste löneuppgörelsen så skedde det ju också korrigeringar av lönenivåerna i rätt riktning. Jag vill bara ha det sagt, va? Men då kommer mitt problem in här. Alltså jag är inte arbetsgivare, jag är inte myndighet i det här. Det är egentligen ÖB som är den yttersta ansvarige på den här sidan, va? Så vad jag kan säga, det är liksom att jag noterar det du säger. Det är inte fel. Jag tror att det kan ha en effekt. Men det är Försvarsmakten som sköter relationen till de fackliga organisationerna och hanterar myndighetsansvaret här. Då tar vi nästa fråga. Varsågod. Hej, jag heter Agnes Hellström. Jag är ordförande för Svenska Freds och jag är även här som representant för ICAN som ju fick motta Nobels fredspris för sitt arbete med FN-konventionen mot kärnvapen som ju varit uppe väldigt mycket i debatten, vilket är bra även om det varit en del missförstånd och felaktigheter uppe i diskussionerna. Men jag skulle vilja koppla den frågan till inköp av Patriot som luftvärn, för att Raytheon som producerar Patriot är ju svartlistat av 7:e AP-fonden, Handelsbanken, Swedbank bland annat för sin inblandning i kärnvapenproduktion. Och Löfven var inne i sitt tal på att när normaliseringen av kärnvapen är allt mer oroande, att det är som vilket vapen som helst, så ett sätt att förändra det, vilket ju alla är inne på att kärnvapen måste förbjudas, men hur? Det är ju att ta ställning mot på olika sätt, och att investera i ett företag som producera kärnvapen kan ju tolkas som tvärt emot. Så jag undrar hur diskussionerna har gått när ni valt Patriot. Tack. Kring just kopplat till kärnvapenfrågan. Tack. Ja, när vi har valt Patriot så är det ju först då så att Försvarsmakten har gjort en utvärdering och analys av det här systemets prestanda. Och sen har ju det här ställts då emot prestanda i andra system. Och utifrån det då så har vi ju gjort ett val. Och då har vi skickat ett letter of request då till USA. Jag kan bara notera att det är ett stort antal länder som har Patriot-systemet. Det är ett system som vad jag har förstått fungerar väl. Och det är flera länder också i Europa som har det här systemet. Så att det är väl så här den bakgrund och den analys som är gjort i sammanhanget. Vi har ju inte för avsikt att i någon mening koppla ett Patriot-system, ett medräckviddigt luftvärn i Sverige, till någon form av kärnvapenhantering. Tack så mycket. Då tar vi sista frågan för golvet.
Tack så mycket. Jag ska försöka fatta mig kort så. Vi har nog lite olika syn på... Vad sa du? Ja, förlåt. Magnus Ek, ordförande för Centerpartiets ungdomsbund. Jag tror att vi har lite olika syn på värnplikten, men nu är ju i alla fall den återaktiverad. Och när den är återaktiverad ska den ju också fungera väl. Jag har förstått att det finns en oro ute på förband över att man inte kommer få den personal som man har önskat på grund av att det finns helt enkelt en flaskhals hos rekryteringsmyndigheten. Har ni några planer på att försöka stärka upp förmågan att kunna processa då personal genom det så att vi kommer ut på förbanden? Här är det också så att det finns ju en uppdelning av vem som gör vad. Det är ju Försvarsmaktens uppgift att verkställa den här typen av beslut och också organisera det så att det fungerar med ledarskap och befäl i förbanden. Och det vi kan göra från departementet, det är ju att följa upp den typen av processer då som Försvarsmakten bedriver. Och vad jag uppfattar så är det ju så att Försvarsmakten planerar det här på ett sånt sätt så att värnplikten ska kunna genomföras med ett bra renommé efteråt när det är fullföljt. Och bland annat den här frågan som du nämner är ju sånt som vi har fört diskussioner om. Men själva genomförandeansvaret och hur man organiserat det och hur man hanterar det, det är en försvarsmaktsfråga. En näst sista fråga bara, och det gäller det som du nämnde om krigsviktiga företag. Du har ju varit lite syrlig här i tidigare intervjuer när det gäller privatiseringen och annat utav företag som har betydelse för totalförsvaret. En del av de här företagen ligger dessutom nu i utländsk ägo. Vad kommer ni att ha för medel? Kommer ni ha ekonomiska medel att övertyga dessa privata företag att ta på sig roll i totalförsvaret? Eller kommer ni ha några lagliga medel, några tvångsmedel? Det här du ställer nu, det är en oerhört viktig fråga och det blixtbelyser ju sårbarheten i det svenska samhället och mycket av ogenomtänktheten i de väl entusiastiska outsourcing och entreprenad- och privatiseringsprocesser som var en gång i tiden. Och det är många som bär skuld i det här enligt mitt synsätt. Jag har själv egentligen aldrig varit någon anhängare utav de här snabba kasterna och den här nyliberalismen i någon mening. Men nu är vi där vi är. Och då är det så att vi ska titta på vad är det för instrument vi kan använda. Det är ju det som är grunden för det här. Va? Men jag kan ju konstatera att vi har en komplexare och svårare situation att hantera idag än vad man hade när man en gång byggde upp det här med K-företag. På den tiden då hade vi 15 000 företag i de här systemen, 1 200 industrier. Så det var ju en omfattande verksamhet. Och där handlar ju då om allt som krävdes för att kunna hålla igång ett samhälle även under krigstida förhållanden. Jag är helt med det på att det här kommer att bli mer komplicerat nu än vad det var. Men det är ju inte detsamma som att vi ska jobba och inte ta tag i det, för det är nödvändigt. När kommer du kalla näringslivets organisationer? Ja, jag har inte tittat på något datum för det än, men jag menar nu har jag sagt det här. Så att vi kommer att återkomma till den punkten. Då ska jag bara avsluta med frågan. Du nämnde det här att du är stolt, men du är inte nöjd. Vad är du mest stolt över så här långt? Jag är stolt över att vi har vänt trenden. Jag är stolt över att vi har klarat av det här med värnpliktsbeslutet. Att vi har en ökad militär förmåga. När man ser att det kan gå att genomföra Aurora. När jag ser engagemanget i Försvarsmaktens personal. När man pratar med dem som är ute och flyger i incidentberedskapen och när man får vara med och åka ubåt och följa deras sätt att jobba. Och jag är stolt när man kommer ner till Mali och Irak och även Afghanistan och ser de här människornas sätt att hantera sin situation. Så att vi har så mycket bra. Jag är också stolt över att kunna varje år få möjlighet att besöka Rikshemvärnstinget och ibland ta del av övningsverksamheten där och se en fungerande frivillig verksamhet. Allt det här är oerhört bra för Sverige. Men alla de här människorna jag träffar, de vill ju nog mer. Och det vill ju jag också. Så att vi är ju långt ifrån färdiga, men det är inte detsamma som att vi ska säga att det vi gör idag är dåligt. För det är det inte. Då säger vi tack så länge till dig, Peter Hultqvist. Tack för att du kom hit. Tack. Och då, mina vänner, ska vi gå över och fördjupa oss i försvarsberedningen som ju kom med en spännande rapport om totalförsvaret och då framförallt den civila delen som presenterades här i slutet av december. Och jag ska be att få lämna ordet över till Björn von Sydow som ju är ordförande för försvarsberedningen. Varsågod, Björn, ordet är ditt. Eders Majestät, mina damer och herrar.
Jag vill inleda och tacka Folk och Försvar för möjligheten för mig som ordförande för försvarsberedningen att tala här idag. Jag tycker också att det är ett väldigt relevant och viktigt program. För mig personligen så känns det bra att vara här igen. Vi har tittat i minnesluckorna och funnit att jag deltog senast, det var nog 2009. Och då hade ju konferensen ett annat fokus än den har idag. Det säkerhetspolitiska läget har försämrats sedan dess och vi talar åter om behovet av totalförsvar. Jag kommer idag fokusera på den här rapporten som försvarsberedningen presenterade strax före jul med titeln Motståndskraft, inriktningen av totalförsvaret och utformningen av det civila försvaret 2021-2025. Jag kommer även att berätta något om det arbete försvarsberedningen har framför sig och om den slutrapport som vi kommer att presentera då senast i maj 2019. Först några ord om försvarsberedningen som sådan. Den har sedan mitten av 1990-talet varit ett samrådsorgan mellan regeringen och riksdagens partier i försvars- och säkerhetspolitiska frågor. Syftet det är att nå en bred samsyn kring den framtida utformningen av Sveriges försvars- och säkerhetspolitik. Försvarsberedningen består utöver företrädare för de politiska partierna av ett sekretariat med huvudsekreterare och sakkunniga och experter ifrån regeringskansliet, Försvarsmakten, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, MSB. Vi är ett unikt organ. I vårt arbete har vi en möjlighet att lyfta blicken från de dagsaktuella frågorna till de bredare trenderna i den säkerhets- och försvarspolitiska miljön för att sedan utmejsla vilka konsekvenser utvecklingen får för utvecklingen av vårt totalförsvar. Vi inledde det här arbetet för exakt ett år sedan i slutet efter förra Folk- och försvarskonferensen. Som ordförande är det alltså min uppgift att nå en bred politisk enighet kring huvuddragen i rapporten. Och jag kan konstatera med glädje att vi har uppnått en sån enighet. Samtliga 8 riksdagspartier är överens om huvuddragen i rapporten och därmed vikten av att stärka totalförsvaret. Vi är glada över det positiva mottagande rapporten har fått i media, bland bloggare och nu här i alla påstötningar som åtminstone jag får om innehållet i vår rapport. Enligt svensk lag är, som försvarsministern nyss sa, totalförsvaret den verksamhet som behövs för att förbereda Sverige för krig. Och om Sverige befinner sig i krig omfattar totalförsvaret hela samhället. Totalförsvaret ska ha en sån styrka, sammansättning, ledning, beredskap och uthållighet att det avhåller från försök att anfalla, besätta eller på annat sätt utnyttja vårt land. Därmed blir totalförsvaret krigsavhållande och fredsbevarande. Försvarsberedningen föreslår att målet för totalförsvaret ska vara att enskilt och tillsammans med andra inom och utom landet försvara Sverige mot väpnat angrepp och värna vår säkerhet, frihet, självständighet och handlingsfrihet. Det har sagts förut, och jag säger det igen, under de senaste 20 åren har det inte vidtagits några egentliga förberedelser för höjd beredskap inom totalförsvaret. Det har saknats strategiska inriktningar och ambitionsnivåer för beredskapsplaneringen. Sedan försvarsbeslutet 2015 så har planeringen för totalförsvaret återupptagits, bland annat genom de beslut som den så kallade försvarsgruppen har tagit i gemensam enighet. Planeringen för totalförsvaret befinner sig dock fortsatt i ett inledande skede. Vi konstaterar i vår rapport att vi har ett globalt säkerhetspolitiskt läge som präglas av instabilitet och oförutsägbarhet. I en tillbakablick har det säkerhetspolitiska läget försämrats i Sveriges närområde och i Europa.
Likaså har det militärstrategiska läget försämrats i vårt närområde och Europa de senaste åren. Den ryska militära förmågan kommer att fortsätta att öka under de kommande åren. Medlemsstaterna i NATO och EU kommer att på sikt få ökad effekt av sina försvarssatsningar, och så även Sverige. Men vi kan konstatera att Rysslands relativa militära styrkeövertag i vårt närområde kommer att bestå tills vidare. Östersjön är vid sidan av Svarta havet den region i Europa där Rysslands intressen tydligast ställs mot övriga europeiska länders och USAs intressen. Även i Arktis står intressen mot varandra. Den solidariska säkerhetspolitiken är grunden för den svenska försvars- och säkerhetspolitiken. Vårt försvar måste kunna verka tillsammans med andra länder och organisationer. Vår solidaritetsförklaring gäller: Sverige kommer inte att förhålla sig passivt om en katastrof eller ett angrepp skulle drabba ett annat EU-medlemsland eller nordiskt land. Vi förväntar oss att dessa länder agerar på samma sätt om Sverige drabbas. Sverige bör därför kunna ge och ta emot civilt och militärt stöd. Vid en allvarlig säkerhetspolitisk kris kan det ta relativt lång tid för Sverige att få civilt och militärt stöd från det internationella samfundet. Sverige måste därför i väntan på internationellt stöd ha förmåga att klara svåra störningar och försvara sig på egen hand. Mot bakgrund av detta har försvarsberedningen enats om att det militära och civila försvaret som ett sammanhållet totalförsvar ska planera för att kunna hantera en säkerhetspolitisk kris i Europa och vårt närområde under minst 3 månader. Det inbegriper även en så kallad gråzonsproblematik, till exempel i inledningen till ett väpnat angrepp eller i en efterkrigssituation. Försvarsberedningen föreslår att det ska vara en utgångspunkt för planeringen att Sverige är i krig under en del av de 3 månaderna. Under de 3 månaderna ska det förutsättas att det råder höjd beredskap i Sverige och att logistikflödena med omvärlden har begränsningar utan att för den skullen helt har brutits. I händelse av krigsfara eller krig kommer totalförsvarets ansträngningar att kraftsamlas till det militära försvaret. Försvarsberedningen betonar vikten av att kunna ställa om samhället i krigsförhållanden, genomföra en nationell kraftsamling och mobilisera militära och civila resurser som gynnar de samlade försvarsansträngningarna. Det kan ta upp till 1 vecka. Den enskilda individens eget ansvar utgör en viktig del av samhällets samlade förmåga att motstå och lindra konsekvenserna av allvarliga samhällsstörningar. Den enskilde ska därför vara beredd att klara sin egen försörjning och omsorg 1 vecka utan stöd av det offentliga. Med god beredskap hos individen kan det offentliga inrikta insatserna under den tiden på att stödja dem som har det svårt att klara sig själva i en sån situation. Detta är något som kräver förberedelser. Det är också centralt att människor samarbetar med varandra för att klara den egna situationen och försörjningen. Det handlar om att tänka kreativt. Vad kan jag och mina närmaste behöva i händelse av en kris? En radio, varma filtar, konserver, färskvatten är några exempel på vad som kan vara bra att ha hemma. Att vidta den typen av förberedelser skapar också en trygghet inför en krissituation.
I vår rapport konstaterar vi att samhället har genomgått stora förändringar sedan Sverige senast hade en planering av totalförsvaret. Vårt samhälle är beroende av på el, IT och elektronisk kommunikation, transporter, drivmedel och finansiella tjänster. En störning eller ett avbrott i försörjningsflödena, till exempel genom en cyberattack, kan påverka stora delar av samhället, inklusive det militära försvaret. I vår rapport Motståndskraft lämnar vi förslag på åtgärder inom en rad olika områden. Befolkningsskydd, sjukvård och läkemedel, ordningssäkerhet, näringslivet, energiförsörjningen, livsmedelsförsörjning, transporter, finansiella systemet, cybersäkerhet, psykologiskt försvar och organisation och ledning. Jag vill här särskilt lyfta fram några av dessa områden. Till att börja med befolkningsskydd. För att hantera och minska påfrestningarna för civilbefolkningen i händelse av ett väpnat angrepp så anser försvarsberedningen att det måste upprättas planer och avdelas resurser för befolkningsskyddet. Sveriges skyddsrumsbestånd behöver ses över och befintliga skyddsrum i ordning ställas. Vi måste också förbereda särskilt utsatta områden för utrymning. Jag vill också lyfta fram sjukvården. Om Sverige skulle drabbas av ett väpnat angrepp och krig på svenskt territorium skulle det resultera i stora förluster. En krigssituation som pågår under ett antal veckor kan resultera i tiotusentals döda och skadade. Försvarsberedningen nämner därför ett antal förslag på hur sjukvården ska kunna öka sin förmåga att ställa om sin verksamhet för att ta hand om massskadeutfall. Näringslivet, helt centralt för att totalförsvaret ska kunna fungera och delta aktivt i beredskapsplaneringen. Där finns det en omfattande kunskap, organisation och kreativitet som innebär ett mervärde för totalförsvarsplaneringen. Normal elförsörjning kommer inte kunna garanteras vid en krigssituation. Det nationella stamnätet som för energi framförallt från norr till söder är sårbart. För att säkra elförsörjningen konstaterar vi i försvarsberedningen att det kommer behöva läggas ner ökad tonvikt på oberoende reservkraftförsörjning i vår beredskapsplanering. Ett annat område är transportsektorn. Med en beredskapsplanering som omfattar konkreta handlingsplaner, principer för prioriteringar av transportresurser och investeringar kan vår förmåga att hantera kriser och krigssituationer förbättras. Vårt finansiella system av idag, det underbygger ju våra ekonomiska relationer och är helt beroende av el- och IT-kommunikation. Idag använder vi av praktiska skäl allt mindre kontanter i vardagen och utvecklingen går snabbt. Att säkerställa tillgången till sedlar och mynt, det är faktiskt ett sätt att stärka vår motståndskraft. Vi lämnar även förslag, det har ju regeringen redan tagit upp, på ansvars- och ledningsförhållandena för totalförsvaret på olika nivåer. Likaså att MSB bör ges mandat och lämna förslag till regeringen på avvägningar och prioriteringar mellan olika verksamhetsområden inom det civila försvaret. Och vi föreslår att de 21 länen bildar ett antal större geografiska civilområden med 3-6 inom län inom varje område. Och där är vårt förslag att det ska utses en civilbefälhavare. Och för att kunna åstadkomma en sammanhållen geografisk indelning i totalförsvaret så föreslår vi att Försvarsmaktens militärregioner anpassas efter civilområdesindelningen.
Försvarsberedningen anser att förmågan att utvärdera och följa upp verksamheten inom totalförsvaret bör stärkas. Det bör ske genom att en ny självständig myndighet ges i uppgift att granska, utvärdera och följa upp verksamheten inom totalförsvaret i sin helhet, vilket inkluderar både det militära och civila försvaret. Att bygga upp det civila försvaret kräver ekonomiska förstärkningar. Vi konstaterar att förslagen som vi lägger uppgår till cirka 4,2 miljarder kronor i slutet av den försvarsperiod vi resonerar om, föreslår om 2021-2025. De ekonomiska förstärkningarna föreslår vi genomföras stegvis. De här kostnadsuppfattningarna bör betraktas som preliminära i syfte att åstadkomma en välavvägd helhet. I totalförsvaret måste en avvägning göras mot de förslag som beredningen lämnar i sin slutrapport, vilket ska redovisas alltså senast den 14 maj 2019. Jag vill nu gå in på några av de resonemang som vi för. Vi konstaterar i rapporten att ett väpnat angrepp mot Sverige inte kan uteslutas. Det har sin bakgrund i långa diskussioner i försvarsberedningen. Det handlar om att bedöma sannolikheter rörande säkerhetspolitisk utveckling eller krigsrisker. Det är mycket svårt, även i ett tidsperspektiv på några få år. Under arbetet med rapporten så hade vi omfattande diskussioner hur vi skulle förhålla oss till tidigare skrivningar om sannolikhet för ett väpnat angrepp. Och vi pratade om att det fanns ju den där som Tage Danielsson hade 1979 efter kärnkraftsolyckan i Harrisburg. De flesta känner igen det, att han gjorde någonting som var väldigt träffsäkert där. Det fanns med i våra diskussioner. Och nu har vi tagit fram det där citatet. Vad var det Tage Danielsson sa efter det att kärnkraftsolyckan i Harrisburg hade inträffat? Jo, han säger så här. Jag menar, före Harrisburg så var det ju väldigt osannolikt att det som hände i Harrisburg skulle hända. Men så fort det hade hänt rakade ju sannolikheten plötsligt upp till inte mindre än 100%. Så att det nästan blev sant att det hade hänt. Att göra en relevant bedömning rörande något som kan ske om 5-10 år, det är närmast omöjligt. Och historien uppvisar många exempel på svårigheten att bedöma sannolikheten för att säkerhetspolitiska händelser ska inträffa. Hur uppfattade samtiden sannolikheten för att det som hände skulle hända innan det hade hänt? Till exempel tyskarnas angrepp på Norge och Danmark den 9 april 1940. Till exempel Berlinmurens fall den 9 november 1989. Till exempel angreppen mot New York och Washington den 11 september 2001. Georgien den 8 augusti 2008. Och Krim den 27 februari 2014. Försvarsberedningen gör inte anspråk på att bedöma risker eller sannolikheter för ett väpnat angrepp. För en sån bedömning kan ingen göra med säkerhet. Däremot måste beredningen ge grundläggande planeringsförutsättningar för totalförsvaret. Det gör vi genom att konstatera att ett väpnat angrepp mot Sverige inte kan uteslutas. Det kan heller inte uteslutas att militära maktmedel eller hot om sådana
kan komma att användas mot Sverige. Sverige blir oundvikligen påverkat om en säkerhetspolitisk kris eller väpnad konflikt uppstår i vårt närområde. Totalförsvaret ska därför utformas och dimensioneras för att kunna möta väpnat angrepp mot Sverige, inklusive krigshandlingar på svenskt territorium. Och jag vill upprepa på nytt. En samlad totalförsvarsförmåga är krigsavhållande. En trovärdig totalförsvarsförmåga bidrar också till förmågan att hantera fredstida kriser, konflikter i vår omvärld samt så kallade gråzonsproblematiker. Mina damer och herrar, beredningens rapport om inriktningen av totalförsvaret och utformningen av det civila kommer att utgöra en grund för det fortsatta arbetet med det militära försvaret och att ta fram den slutrapport som beredningen ska redovisa då i maj 2019. Vårt arbete går nu vidare. Vi går in i en fas av informationsinhämtning och kunskapsutbyggnad. Vårt arbete kommer nu inriktas mot utformningen av det militära försvaret under perioden 2021-2025. Vi behöver göra en bedömning om ambitionerna i försvarsbeslutet av 2015 kommer att vara uppfyllda år 2020 och vilka åtgärder som krävs därefter. Enligt våra anvisningar ska beredningen lämna förslag gällande Försvarsmaktens krigsorganisation och den militära förmågans relevans såväl i det nationella försvarsperspektivet som rörande möjligheten att bidra till internationella fredsfrämjande insatser. De förslag som beredningen kommer att lämna rörande det militära försvaret ska, enligt anvisningarna, beakta förmågeutvecklingen i omvärlden och eventuella konsekvenser för Försvarsmaktens krigsorganisation. Möjliga effektiviseringar och konsekvenser av förslaget ska redovisas, inklusive uppskattade kostnader samt förslag på hur dessa ska finansieras. Effekterna för krigsdugligheten ska beskrivas. Jag vill nämna det att i februari i år så kommer en särskild utredare, Ingmar Wahlberg, att presentera utredningen om Försvarsmaktens långsiktiga materiellbehov, och den kommer att utgöra ett viktigt ingångsvärde till vårt arbete med det militära försvaret. Jag ser att min tid håller på att gå ut, men jag ska bara runda. Har du redan gått ut? Jag skulle bara säga det att försvarsberedningen har konstaterat att den säkerhetspolitiska utvecklingen präglas av instabilitet och oförutsägbarhet. Under våren 2019 kommer beredningen därför göra en säkerhetspolitisk analys som kommer att fungera som en kontrollstation för våra samlade slutsatser. Med de orden ber jag Ers Majestät och mina damer och herrar att få avrunda mitt anförande. Tack så mycket. Tack så mycket. Du tror att jag ber försvarsberedningens ledamöter eller delar av dem ta plats på scenen, så ska vi snabbt gå över och diskutera vad du tycker. Jag tänkte börja med Hans Wallmark. Hans, upp med språng. Nu har du talat, vad man lagt fram i den här rapporten, det handlar ju då framförallt om det civila försvaret och förslag och åtgärder när det gäller detta. I stor utsträckning så är ni ju eniga i försvarsberedningen. Men det finns vissa delar där ni faktiskt avviker, så därför behöver ni inte tala om att ni delar försvarsberedningens huvudsynpunkter, utan ni kanske kan tala om lite grann vad ni inte är helt eniga, så kan vi gå in och diskutera de olika förslagen och delarna i rapporten sen. Men jag tänkte höra med Hans Wallmark, hur har arbetet egentligen gått till? Är det så? Har du suttit och klippt och klistrat, eller har ni faktiskt diskuterat i grunden? Jag tycker det har varit ett bra arbete. Jag tycker Björn von Sydow har varit en mycket god ordförande. Och det var därför det som hände igår var så sorgligt. Jag tycker också hans avslutning på sitt föredrag här borde ha lyssnats av två personer som lämnade den igår eftermiddag. Och det är därför det är problematiskt. Vi kan tycka att det är diskussion nu om enskilda ord och formuleringar, men problemet är ju själva grundinställningen till försvarsberedningens arbete. Om man ifrågasätter en formulering, vad är det då mer man ifrågasätter, undergräver eller underminerar? Sen finns det en annan aspekt, och det är ju att flera av de här förslagen, men dock inte alla, har ju nu regeringen sagt att man har för avsikt att gå vidare med på olika sätt. Psykologiskt försvar som egen myndighet, utmärkt, det sa jag redan 2015. Utan utredning dessutom. Ja.
Och det är Sverige 2015. Man tittar nu på det här med K-företag, alldeles utmärkt. Men så finns det ju annat som man då inte har när det gäller ledningsstruktur och så. Och då är frågan, varför väljer man sånt men inte annat? Nu kommer Försvarsberedningen att starta sitt arbete med inriktning på det huvuddokument vi ska ta fram. Det kommer att ha mycket fokus mot militär förmåga. Det kommer vi göra i nästa vecka den 24 januari. Jag utgår vid den tidpunkten då att både försvarsministern och ordförande i Försvarsberedningen kommer att berätta om förutsättningarna för Försvarsberedningens vidare arbete. Vilken tyngd och betydelse tillmäter man Försvarsberedningens viktiga arbete? Och kan man göra den här typen av styckevis och delt arbete? Och i så fall, vad är då den bakomliggande resonemangen bakom det? Men återigen, jag tycker det är en styrka att vi har haft som bred enhet. Jag tycker att den föredragning Björn von Sydow gav står jag bakom fullt och fast. Och det är ju det som är styrkan i Sverige. Att man brett över de politiska gränserna kan säga att det här är en inriktning vi delar. Sen kan vi slåss om en del annat. Vi kan prata NATO, vi kan prata pengar. Men det kommer vi göra sen. Ja, jag vet det, och det var därför jag tänkte avsluta med det. Ja. Att sånt kan vi vara överens om, och det är viktigt. Och det var mitt första inlägg. Och sånt kan vi vara oöverens om, och det tar vi i andra inlägget. Det tar vi sen. Tack så mycket, Allan Widman, Liberalerna. Vi har ju hört här att det är en stor framgång, att man tar viktiga steg framåt. Men du säger att det här är ju steg tillbaka. Vad menar du då? Det är jag inte riktigt säker på att jag kan följa det resonemanget. Och du sa det när vi presenterade rapporten. Du menar att vad man gör nu, man gör mycket saker och ting som man gjorde tidigare, ja, men som man la ner. Just det, och det är ju jag väldigt glad för att vi tar ett steg tillbaka rent intellektuellt. Det finns inget skäl att uppfinna hjulet på nytt. Det finns många, inte minst i den här salen, som väl känner till begrepp som civilbefälhavare, totalförsvarets chefsnämnd etc. Och det finns ingen skäl för beredningen att nu hitta på en massa nya begrepp och börja om arbetet från ruta ett. Det totalförsvar vi hade under det kalla kriget var väl beprövat och väl övat, och det var en produkt av många decenniers utveckling. Och därför är jag glad för att mycket av det här går att känna igen. Det jag är mindre glad över är ju bland annat den här formuleringen som gjordes till en stor diskussion igår. Ursprungligen så lyder den där meningen att ett väpnat angrepp mot Sverige kan inte längre uteslutas. Sätt ett gång ännu redo. Jo, men det där ordet längre försvann i ett avgörande ögonblick, och hade det funnits kvar hade vi inte behövt ha någon diskussion om att beredningen faktiskt anser att vi nu har en långt mer kvalificerad säkerhetspolitisk situation än vad vi bara hade för några år sedan. Men jag vill också säga att den som har följt förhandlingarna i beredningen förstår ju att det är stor skillnad på det som skrevs 2014 och det som skrevs i december 2017. Tack så mycket, Allan Widman. Daniel Bäckström, Centern. Vi hörde ju här hur Björn von Sydow pekade på områden där vi är särskilt sårbara. Det gäller inte minst livsmedelsförsörjning, och det gäller också läkemedel som vi är beroende i väldigt hög grad av import utifrån. Utveckla. Ja, jag vill också börja med att säga att jag står bakom det här fina arbetet vi har gjort, och också att det är ett viktigt arbete för framtida vägval. Och det har förändrats på många områden när det handlar om Sverige de senaste 20 åren. Och produktionen av läkemedel till exempel sker ju på andra platser, och vi är importberoende. Man måste ha både insatsvaror och också möjligheter att producera på hemmaplan till många sårbara behov. När det handlar om livsmedel så importerar vi mer än hälften av det vi äter. Och man kan ju se många rapporter på att inom väldigt korta förlopp så skulle det vara tomt i många både lager och butikslokaler på mat. Och mat och säkerhet, det är grundläggande kopplingar, och att både kunna producera mer men också ha ett logistikflöde så att transporterna fungerar, det vet vi är också mycket sårbart, är ju viktiga framtidsfrågor. Och jag är nöjd över att det här tar utrymme i totalförsvarsperspektivet tillsammans med andra viktiga grundläggande förutsättningar som el och värme, som också är storskaligheter. Vi kommer komma in på det också. Ja. Jag tänkte där, tänker du då att vi behöver börja bygga upp beredskapslager igen av till exempel mediciner och läkemedel och livsmedel, eller tänker du att vi behöver öka den inhemska produktionen? Ja, vi måste ha förutsättningar att kunna ställa om verksamheter så vi kan garantera att vi har tillgängliga läkemedel på hemmaplan. Och det kräver både kompetens att producera och också att ha logistikflöden. Att ha samarbete med våra grannländer. Nordiska samarbetsområden är jätteviktiga här på tvärsen och norr och söder. När det handlar om livsmedel så är ju produktionen nödvändig, att den måste öka. För vi är mycket sårbara, och också titta på hur våra grannländer har det när det handlar om livsmedelsproduktion. Det här är ju inte unikt för Sverige, utan det är många som har stora flöden av livsmedel och där också produktionen är under press.
Och när man då både ska kunna hantera ett krigsförlopp och samtidigt producera mat och kunna ställa om det här, att kunna ha tillgänglig mark, då är det inte den här väderleken som är den bästa i alla lägen, utan då måste man ha ett ordentligt tänk på förhand. Och det hoppas jag nu att det här kan få ge en ordentlig injektion till, för det är det vi behöver. Mikael Oskarsson, Kristdemokraterna, du har ju tittat lite grann extra eller funderat lite grann extra på myndigheterna. Det här tanken att vi ska ha en ny myndighet som ska utvärdera totalförsvaret, gillade du. Och du gillade också tanken på en cybersäkerhetsmyndighet eller någon typ av ett samlat center för cybersäkerheten. Ja, det gör jag. Och det är ju väldigt viktigt att den här rapporten blir till, och det är också väldigt viktigt att vi konstaterar att ett angrepp mot Sverige kan inte uteslutas. Och det är viktigt att säga som det är, och är det så på det viset, då måste vi ha en beredskap på riktigt att klara ut det här. Och det är viktigt att de här förslagen nu inte läggs på hyllan utan blir verklighet. Det gäller ledning, exempel att MSB blir en del av Försvarsdepartementets ansvar. Men också, precis som du är inne på, att vi föreslår att det ska vara en myndighet, och den föreslår vi ska vara Riksrevisionen, som årligen ska kunna berätta för svenska folket hur ligger det till egentligen med Försvarsmakten. Var är vi någonstans? Vad klarar vi ut? Det är viktigt, precis som i en familj, att tala i klartext. Hur ligger vi till? Då kan man också få förståelse för att det kommer att kosta pengar. 2% måste vi gå upp till stegvis för att det ska kunna betalas. Men och sen så var det här. Ja, men vänta lite där. Då tänker du så småningom att man kanske Riksrevisionen eller den enhet som då har hand om den här typen av inspektion, kan man säga, kommer lägga en rapport som kommer bli diskuterad i riksdagen. Precis. Och så får Jette Hultqvist och ÖB Mikael Bidén berätta varför helikopterna står kvar på marken. Det är precis som man gör i Tyskland. Nu före jul diskuterar man det här, till exempel har man problem med ingen ubåt, den är i funktion. Har man en offentlig diskussion, vad är det som ligger bakom det? Personalbrist liknande. Så att vi kan. Sen så måste vi ha naturligtvis försvarshemligheter, men vi måste också kunna tala om som det är. Och sen så var det andra frågan, det här med cyber. Och där är det ju så att vi vet om att det är jätteproblem. Vi har 10 000 cyberattacker per månad, märker väl, av utländsk makt. Och vi är alldeles för dåliga. Riksrevisionen har visat att det här, det fungerar inte. Och nu har vi 7 myndigheter. Det ramlar mellan stolarna, är inget bra. Och ministerdirektivet så kommer nu i maj, blir det 7 till. Det här är inte okej. Därför så bör det vara en myndighet, så finns det andra länder som tar ansvaret, som kan se till att vi får ett skydd värt namnet för en angripare som vill oss illa, kommer naturligtvis till att bli utslagna. Ukraina blev utslaget till exempel för ett år sedan med elproduktionen. Vi har för dåligt skydd, och det här måste stärkas, och det brådskar. Tack så mycket. Anders Schröder, Miljöpartiet. Vi hörde ju tidigare här också Björn Fesyrov pratade om behovet av i en krissituation eller krigssituation. Behovet av att ha tillgång och tillgänglighet med kontanter. Och är det någonting vi har varit väldigt duktiga på i Sverige, så är det att avskaffa kontanthantering utav många skäl. Vad är dina funderingar när det gäller just det? Är det realistiskt att tänka kontanter, eller ska vi tänka att vi ska ha lite guld i lådorna hemma istället? Jag tror att det viktiga vad gäller de frågorna och vad gäller hela det här betänkandet och delbetänkandet, det är ju att vi tar ett helhetsgrepp och vi försöker titta på de här frågorna om ekonomisk stabilitet och säkerhet. Vi tittar på en massa olika saker vi tittar på, och de presenterade ju Björn von Sydow här förtjänstfullt med allt från energiförsörjning, mat, hur säkrar vi matförsörjningen och så vidare. Och det här är en del som vi inte har tittat på under väldigt lång tid. Hur ska vi förhålla oss? Och det är också en ny situation jämfört med under kalla kriget till exempel. Allan Widman pratade tidigare om att vi kan titta bakåt och kanske lära oss någonting om hur vi jobbade tidigare. Det här är ett sånt exempel där vi inte kan det. Och då är det ju extra viktigt kanske att vi grundligt går igenom hur säkrar vi den finansiella stabiliteten i en situation där vi har en lång störning av elkonsumtionen, produktionen under en lång period. Du nämnde ju också du nämnde just det här med säkra elförsörjning och den betydelse som faktiskt den förnybara produktionen kan spela här. Utveckla det lite grann. Ja, det här är ju väldigt glad. Är det solcellspaneler hemma på egna taken och små egna vindsnurror? Det finns ju faktiskt den tekniken att tillgå idag. Ja, jag tror ju att, och här är jag väldigt glad att Försvarsberedningen har gett mig stöd här på att behovet av en decentraliserad elproduktion, det skapar ju en stabilitet och en trygghet i elförsörjningen som man inte har om man har ett fåtal produktionsplatser som är då av uppenbara skäl lättare att sluta.
Och det är ju den riktningen vi redan rör oss i Sverige med den energiuppgörelse som är gjord med majoriteten av riksdagens partier. Men det är också bra att vi från Försvarsberedningen markerar att det har också säkerhetspolitiska vinster att vi tar steg mot en mer förnybar energiproduktion. Mm. Mikael Johansson, Sverigedemokraterna, vi hörde ju försvarsministern här prata då om vad som lett fram till den ökade hotbilden och osäkerheten, nämligen aggressionerna i Georgien, aggressionerna i Krim, annekteringen utav Krim, aggressionerna i Ukraina. Delar du den hotbilden? Och delar du den analysen? Absolut gör jag så. Och det är ju viktigt att vi i förra försvarsberedningen då konstaterat att säkerheten i vårt närområde har försämrats och att vi måste reagera på det. Det var ju startskottet. Sen tycker jag det är väldigt tråkigt. Vi är eniga här om att det gamla civila försvaret i en ny tappning är någonting som är väldigt användbart. Och det var ju synd då att vi avvecklade det gamla civila försvaret. Det är ju kostsamt och det är också farligt. Men det är spilld mjölk idag. Det är spilld mjölk, ja. Och i försvarsberedningen 2014 sa man ju då från majoriteten att det civila försvaret kommer bli helt nytt. Gestaltas på ett nytt sätt, var väldigt billigt. Och jag var kritisk vid den tidpunkten för att jag kunde inte se annat än att det gamla systemet var en bra mall även för framtiden. Och nu är vi eniga om att vi ska återta det gamla systemet i ny tappning och det är jag väldigt glad för. Mm. Inriktningen är bra och om man ser på det 4,2 miljarder per år 2025 så tror jag att volymen på satsningen också, det förslag som ligger, är väldigt bra. Men du sa ju också det att ni vill ha mer resurser för det civila försvaret. Vad är det ni saknar? Är det mer pengar till allt som finns i eller områden som ni vill täcka in extra? Ja, i vårt parti vi budgeterar ju redan för de här siffrorna ungefär. Redan för det här året, som vi, den budget vi la förra året. Och 2025 då skulle vi se ett civilt försvar som kanske kostar mellan 7-8 miljarder per år. Men de här 4,2 miljarderna per år, det är ändå bra att det ligger på den nivån. Det är ändå seriöst. Och det finns ett hopp i det. Och vi hörde ju försvarsministern idag prata om kvantitet i det militära försvaret. Och det kanske är nästa steg i en väldigt bra utveckling inom försvarspolitiken som vi ser idag. Lotta Jonsson från Öve från Vänstern. Du avviker faktiskt från den här stora samstämmiga gruppen här. För du tycker inte alls att beskrivningen av säkerhetsläget är korrekt. Vad är det du ogillar och hur borde det stå? Mm, tack så mycket. Till att börja med så vill jag säga att vi är överens om de huvuddragen i rapporten och Vänsterpartiet anser att det är jätteviktigt att vi stärker totalförsvaret och särskilt då det civila försvaret, så där är vi helt överens. Vi behöver ett bättre befolkningsskydd för att stå emot vid stora kriser, allvarliga konflikter och i det allra värsta fallet då en väpnad konflikt. Även om vi inte tror att kriget står för dörren så måste vi ändå ha en beredskap för det. Så där är vi helt överens. Det jag vänder mig mot är den här kontroversiella meningen om att man inte kan utesluta ett väpnat angrepp mot Sverige. Och det kan man i och för sig säga, man kan aldrig utesluta någonting. Men det som blir fel, det är när man går ifrån att säga att ett väpnat angrepp mot Sverige är fortsatt osannolikt till att säga att ett väpnat angrepp mot Sverige är uteslutet. Då skruvar man upp hotbilden på ett sätt som jag anser saknar grund. Och det här är olyckligt därför att det skapar rädsla, det skapar onödig oro. Och det kan också leda till att vi fattar felaktiga beslut i framtiden. Och jag är ingen expert, men jag förlitar mig på experter och på forskare som delar den här uppfattningen om att det inte finns något reellt hot mot Sverige. Men om man säger att det är osannolikt med ett väpnat angrepp på Sverige i framtiden, varför ska man då tala om för människor att de ska bunkra upp som de klarar försörjningen under en vecka? Ja, därför att man måste ha beredskapen. Och det gäller ju inte bara i form av krig, utan det kan ju också vara i form av stora naturkatastrofer och andra typer av kriser där vi måste ha en beredskap som vi saknar idag. Mm. Men så självklart så måste vi ha den här yttersta beredskapen för en väpnad konflikt. Men det är ändå viktigt att man har en seriös och korrekt hotbild. Du menar att det finns andra kriser som gör att vi behöver ha en beredskap, höja beredskapen generellt sett så att säga, en krigshot? Ja, det också. Men att det måste ju också finnas med så att säga att krigshotet finns där någonstans, kanske väldigt långt borta. Men man måste ändå ha en korrekt uppfattning om hur stark den här hotbilden är. Och då tycker jag att den här tidigare beskrivningen är mycket mer korrekt, att det är fortsatt osannolikt. Björn, du lyfter fram två riktigt stora tunga utmaningar när det gäller civila försvaret och höja beredskapen och kunna klara de här utmaningarna med 3 månader bland annat. Den ena delen gäller elförsörjningen, den andra gäller
sjukvården i krig. Elförsörjning, kommer vi klara det? Vi tänker ju också på de här privatiseringarna som försvarsministern har pekat på. Jag tror att det är den svåraste frågan att komma till rätta med under ett antal år. Det fordrar nämligen väldigt mycket förändringsarbete och investeringar. Vi ska tänka på att kärnkraftverken kommer stängas av i händelse av en höjd beredskap, en risk. Där faller bort kanske 35-40%, det beror lite på under året, som omedelbart faller bort. Sen har vi då väldigt stora känsligheter när det gäller att transportera den elektricitet som skapas i vattenkraften söderöver. Det är gigantiska investeringar gjorda. Skyddet för dem är inte bra. De kan angripas både digitalt, cyberangrepp, och de kan angripas med traditionella medel, sabotage och så vidare. Jag vill säga att det är den svåraste saken att lösa på ett riktigt bra sätt. Och man kan ju tänka sig, tänker här där vi är just nu, att plötsligt så går elen. Och den kommer inte tillbaka om inte nu Högfjället har bra reservanläggning, kanske man har ändå. Så det är det som är så, tänk på det, hela det digitala Sverige stängs vid elavbrott. Det som jag ändå kan säga, du nämnde sjukvården, jag vill nämna det. Det är på det sättet att det är den vanliga landstingsdrivna sjukvården och med de enskilda kompletteringar som finns av vårdcentraler och så vidare som måste utbildas, övas, planera för att kunna ta hand om massskador. Vi har aldrig haft så många anställda i sjukvården som vi har nu. Sannolikt har de aldrig varit mer välutbildade och så vidare. Så det är möjligt att göra det. Men det kommer ta, låt oss säga, ett antal år. Men på den punkten är jag egentligen mera, om jag nu får säga, optimistisk. Det är en organisations- och förhandlingsfrågor mellan ägare, professionella intressen, fackliga intressen, landstingen. Vi måste ta det på fullt allvar att det finns ingen annan sjukvård än den som finns på våra sjukvård, i vår fredstida sjukvård. Och det måste vi öva, utbilda, öva, krigsplacera och öva igen. Men i jämförelse med elen är jag ändå mer optimistisk. Sjukvården är i grunden mer en organisatorisk fråga i nutid som inte kommer kräva, vad vi förstår, den typen av investeringar och delvis helt ny teknik som elförsörjningen kräver. Jag tänkte låta er alla komma in här nu så ni börjar bara vinka. För jag tänkte fråga här vad man gör nu. Normalt brukar man säga att man förväntar sig att medborgarna ändå ska kunna klara sig själva i 72 timmar om någonting händer. Nu utökar vi detta till att handla om en vecka ska du klara dig. Jag tänker på alla de här människorna, storstadsmänniskorna som har sitt lilla skafferi nere på 7-Eleven på Hönan och andra. Vilken är realismen i detta? Allan? Alltså jag tycker att de här 72 timmarna som har gällt under lång tid, det finns anledning att vara djupt kritisk mot det. För det första överlever de flesta människor 72 timmar utan både mat och vatten. Och min tro är att öppnar man ett kylskåp idag i ett normalt svenskt hem så finns det mer än väl för 3 dygn. Men det är klart att om vi talar krig, krigsfara, internationell isolering, störda försörjningssystem. Där strömmen har gått och kylen inte funkar. Ja, då ska man hålla kylen stängd så mycket som möjligt och ägna sig åt att lagra konserver, vilket jag gör. Det är oberoende av kyl. Och för övrigt tror jag att vi måste både ha kontanter och eventuellt guld hemma också för den delen. Men vi försökte hitta någon sorts rimlig beredskap för individen själv som gjorde att trycket i ett kristillstånd eller vid krigsfara på samhället blir mindre, och precis som Björn framhöll tidigare i sitt anförande, så vi kan fokusera samhällets resurser för de som absolut behöver hjälp. Det är det viktigaste. Mm. Mikael och sen Daniel. Ja, precis här som alla är inne på, så är det jätteviktigt att betona ansvaret som den enskilde har, så att vi kan lägga resurserna på att hjälpa de som verkligen behöver det. Och 72 timmar var inte alls tillräckligt. Det kunde gått. Jag tycker vi kunde ha gått längre än en vecka. Men en vecka, det är ett minimum. Den enskilde och familj måste ta sitt eget ansvar. Det är jätteviktigt. Daniel? Ja, och i dialogen
med livsmedelsansvariga, både producenter och de som tillhandahåller i butiker och till butiker, är ju det här en jättesårbar situation också att få fram maten. Och det här att den enskilde ska få ett större ansvar, det ligger i tiden, och inte minst utifrån lokal hållbarhet och hitta lokala lösningar, men också hur man kan hjälpas åt, att inte bara man själv ska stå där, utan det finns ju så mycket i det sociala arbetet, i föreningar, i bygdegårdar och utvecklingsgrupper runt om, men även i stadsmiljö där man kan diskutera de här frågorna mycket djupare. Och jag tror att det här blir en viktig del i att också få en större folkförankring, också förståelse och kunskap om vart vi befinner oss, hur sårbart Sverige faktiskt är och också var vi behöver gå. Och det kan också ligga till grund för sen för hur vi ska problematisera och reflektera över hur en krigssituation skulle kunna se ut och vad det får för konsekvenser för logistik, som varit inne på, när transporterna skärs av till Sverige, när bränslena tar slut och värmen är borta i många hus, också i hushållen i större områden, så är det ju så många utmaningar som hör ihop med livsmedelsfrågan, men också med den enskildes möjlighet att också kunna fungera de här dagarna. Mm. Andreas? Anders. Förlåt. Jag tror så här, att vi kan ju sätta vilken siffra vi vill. Det kan vara 3 dagar eller en vecka eller en månad. Men det centrala är ju hela tiden att se till att få ut det här budskapet. Och att höja det här ett snäpp kan ju vara också finnas ett signalvärde i det. Men nu måste vi också gemensamt inom totalförsvaret se till att höja kunskapsnivån ute bland folk i allmänhet. Och här så gör vi ju en hel del. Regeringen har ju berättat att man kommer att skicka ut den här pamfletten som liknar någon sorts om kriget kommer för att höja nivå. MSB jobbar med krisberedskapsveckor. Och det är den här att återta medvetenheten hos befolkningen som jag tänker är det centrala och det som vi vill skicka en signal om, att det är det som är det viktiga här. Mm. Mikael, och sen ska släppa in Lotta. Vi har ju haft en fas när folkförankringen har minskat. Vi slutade med värnpliktsutbildning och då försvann mycket av folkförankring. I den här processen när vi diskuterar de enskildas skyldigheter och uppgifter så har det varit väldigt positivt att vi märker att man vill vara delaktig. Och det gäller också privata företag. När vi talar totalförsvarsplikten, att de privata företagen gärna tar emot en beredskapsuppgift bara den formuleras. Så det är en väldigt positiv process där. Mm. Lotta? Mm. Jag tror också att det är väldigt viktigt att öka medvetenheten hos befolkningen om vad som, vart man ska vända sig och hur man kan agera i samband med en kriskonflikt eller i allra värsta skede en väpnad konflikt. Då. För att vi ser ju att ett stort antal människor faktiskt inte vet vart man ska gå och vart man ska vända sig. Och det här är en stor brist som vi måste åtgärda. Jag tror också att det är väldigt viktigt att man samarbetar, självklart. Jag vill gå tillbaka lite grann till det här med elförsörjningen som jag tycker är så otroligt viktig. För att hela vårt samhälle är så beroende av elförsörjning, som vi hörde tidigare, väldigt mycket avstannar i samband med att vi inte har någon el. Och där ser jag att man kan göra väldigt mycket redan idag. Kärnkraften är ett av våra absolut största hot mot säkerheten. Att vi fortfarande har kärnkraften kvar. För kärnkraft är ju någonting som är väldigt känsligt. Och som kan är mycket attraktivt i samband med sabotage och så vidare. Och dessutom så är vi beroende av import av uran för driften. Men det finns ju inget som motsäger att man installerar solpaneler och vindkraft. Nej, precis. Alltså, så att jag menar, man måste alltså sätta igång och jobba för att få fram förnybar energi. Det är otroligt viktigt i det här sammanhanget. Men också när det gäller vattenkraften, se till att man inte centraliserar den allt för mycket så att den blir allt för sårbar. Det är också viktigt. Tack, Hans. Ja, även om det kanske smärtar Pernilla, så om publiken tänker efter nu, så har ni hört 7 eller 8 repliker från politiker ett valår. Och de kritiserar inte varandra, utan här försöker man konstruktivt... Det smärtar inte alls, jag gillar det. Min poäng är att jag ska... Alltså, utan man försöker konstruktivt bidra, vi måste ju tänka på detta. Det här är också en del av totalförsvar, det här är en del av civilförsvar. Det har präglat arbetet. Och det är just därför att vi går nu från en oerhört låg nivå, inte nödvändigtvis väldigt högt upp, men vi börjar sakta kliva uppåt. Det är det som också är en del i att bygga motståndskraft. Och det är därför det var så tråkigt igår just med det här att man försöker undergräva verksamheten och det här arbetet som har gjorts.
Jag tycker därför vi ska ta fasta på det här replikskiftet, att hur vi kan på olika sätt bidra till vad är min funktion i detta? Vad är samhällets i övrigt? Vad är företagens? Vad är det civila samhällets? Allt detta samtaget samverkar till hur vi bygger motståndskraft. Jag ska ta ett konkret exempel. Vårt parti har ju också tagit konsekvensen av det här och tycker att det finns mycket klokt i Försvarsberedningens delrapport som nu har framlagt. Så vi har idag också presenterat en talesperson, Beatrice Ask, som just ska vara talespersonen kring civilförsvar och civilberedskapsfrågor. Just för att markera att det här är en viktig komplement. Vi pratar väldigt mycket bomber och granater, det är centralt. Men det här är en viktig och väsentlig del i svensk försvarsförmåga. Vi pratar ju om, eller man pratar ju då i Försvarsberedningen, Björn, så pratar man ju om att totalförsvar ska kunna stå emot 3 månader. Och när det gäller militärförsvaret så har man ju utvecklat under åren det som en del vill kalla Hultqvistdoktrinen, om man vill smickra finansministern, alltså militära samarbeten på bilateral och trilateral basis. Och ni nämner i rapporten också, fast du inte nämnt det här, önskemål om samarbete kring civilt försvar med Norge och Finland. Hur skulle det kunna se ut? Vi har faktiskt krishanteringsavtal med Finland och Norge. Men de har inte tillämpats på 20 år. Och vi kan gå igenom dem och se vad som kan finnas. Men det gällde till exempel i Finlands fall att man skulle kunna importera och exportera till varandra vissa ämnen som är väldigt betydelsefulla för krigföring, till exempel antar jag kring ammunitionsfrågor och sånt. Men det kan även gälla till exempel sjukvård. Sjukvård ska kunna ske på båda sidor gränserna i vår förhoppning att man skulle kunna samråda till. Likaså naturligtvis import och export. Man får tänka på att det som kommer idag till Finland och Norge och Sverige, det kommer ju i huvudsak från Europa och ifrån andra kontinenter. Och hamnarna och transporterna vidare av det här är ju sånt som vi skulle kunna samarbeta kring. Så det är den typen av, ska vi säga, allt vi har i våra förberedelser som vi vill komma med, där ska man hela tiden titta på att man har en väl upp, ska vi säga, uppplöjda möjligheter med de två grannländer där vi har så, ska vi säga, långa gränsytor med varandra. Men då säger ju jag som skåning och som också ser den danska ambassadören sitta där nere och undrar, vad har Danmark gjort för ont? Varför kan vi inte samarbeta civilt med Danmark? Jo, men det kan jag faktiskt säga, det att vi var i Köpenhamn och hade samråd med våra kollegor. Och de var rätt nöjda med förhållandena som de var nu. Och de önskade egentligen att... Var det efter beslutet om läkemedelsmyndigheten? De var nöjda med att de hade ett flygavtal på gång med Sverige så att även danska flygplan på väg till Bornholm och så vidare kunde landa och så i Sverige. Det fanns inget intresse från den danska sidan faktiskt. Och det var en väldigt trevlig stämning på sammanträdet, därför att de talade rakt av att de hade inget intresse av samarbete med Sverige. Bra, vi behåller vårt fläskkött själva, så får ni äta barkbröd. Vi sa ju det att det går ju en bro här mellan Köpenhamn och Malmö. Men det ledde inte heller det till någon vidare... Jag tror du får ta ett samtal med Björn här sen, ja, Ove, faktiskt. Men, vi har ju så många danskar som bor i Sverige på sommaren och sånt där. Men de var liksom inte vidtalade heller. Ja. Nu ska vi inte sätta igång någon stor diplomatisk konflikt här, tror jag. Det är lite... inte ännu en till efter det här med läkemedelsmyndigheten. Nej, jag tror inte det. Mikael ska släppa in först och sen Daniel. Ja, det är jättebra med samarbete med Finland och så vidare. Sen så kan man väl säga att det räcker ju inte med vare sig civilt eller militärt. Vi behöver ju bli också medlemmar i NATO. Och jag vill faktiskt passa på och berätta, vi det är så här att vi ska ju nu påbörja nästa vecka nästa del när det gäller det militära försvaret. Och jag vill bara säga att Kristdemokraterna har precis i dagarna presterat en bok som alla kan få här efteråt, och den kommer också finnas på nätet, där man kan se för ett tryggt Sverige vad som behövs när det gäller militärt. Både när det gäller armén och det behöver utökas rejält, fördubblas, men också flygvapnet behöver behållas det vi har och se till att vi kan flytta ut våra flygplan så de inte slås ut, men också flottan att försvara västkusten. Så jag tror det är viktigt att både titta det som behövs med det civila försvaret, men också se de stora utmaningar som behöver tas i tur med det militära försvaret. Mm. Men det kommer ni ju grubbla över till nästa rapport, eller hur, som kommer i nästa år 2019. Jag tänkte släppa in Daniel, Mikael
Allan, Lotta och Anders. Och var jättekort, för vi har en publikfråga som står där nere och har väntat länge. Det här har varit jätteviktigt för oss att få med i Försvarsberedningens rapport. Just att samarbeta mycket närmare med våra grannländer i Norden om det civila försvaret. Och vi har mycket att lära av, inte minst Finland, i hur det ser ut idag där. Vad de har tagit för strategiska vägval de senaste åren, när vi kanske har gått olika vägar. Men också att lära av Norge. Och vi har mycket likheter. Och många av de här svårigheterna kan man inte lösa med en lösning i ett nationellt perspektiv. Storstadsområdena kräver särskilda lösningar och landsbygdsområdena har också behov som kräver andra lösningar. Och om man tittar norsk-svenska gränsen och sjukvårdsutbudet så är det också en fråga som diskuteras ständigt när man drar ner resurser i olika landsändar, och det kan ske även på bägge sidor gränsen. Att hitta ett gemensamt sätt att hjälpas åt när man behöver både vårdplatser och logistik, transporter, men också för att kunna hantera förbindelserna ut till andra världsdelar. Det är ju sådana konkreta frågor med infrastruktur och omsorg där också kommunerna kan göra väldigt mycket på lokal nivå för samverkan. Och behöver tänka väldigt mycket. Ja, och vi är ett läge där kunskapsinhämtning ute i landet är jätteviktigt. Vi har en ny generation politiker, lokalt beslutsfattande, som behöver lära, och då kan man lära mycket av både norska och finska vänner för att hitta också gemensamma projekt här. Bra, tack. Mikael Jansson. Vad gäller civila försvaret så tror jag att internationella samarbetet kanske inte är det centrala. Det är egentligen tvärtom. Den lokala och lägre regionala nivån där de operativa resurserna befinnas för att det ska fungera. Det civila försvaret kommer att kosta pengar, och vill man lägga de här funktionerna som fungerar lokalt och på länsnivån så kommer det kosta ännu mer pengar, och det måste vi vara beredda på. Importen, de här 3 månaderna när vi är i konflikt, bara en månad då är vi i fullt krig, så kommer vi inte kunna lita på importen troligtvis, utan det är beredskapslagren som kommer att vara centrala och lokala funktioner. Så att, och det är de vi behöver bygga upp helt enkelt, så att vi klarar den 3-månadersperioden. Ja, det tror jag fokus ska ligga på. Allan? Ja, även NATO erbjuder rikliga möjligheter till samarbete när det gäller civilförsvar. Och jag skulle vilja avsluta med att säga att vi har nu en ganska unik situation i svensk politik. Det finns ett helt block som vill att Sverige ska söka medlemskap i NATO. Och med den uppställningen så, åtminstone i mina ögon, så blir ju valet 2018 något av en folkomröstning just i NATO-frågan, givet att den får tillräckligt utrymme i debatten. Tack. Lotta och sen Anders. Jag tycker också internationellt samarbete är jätteviktigt, samarbete överhuvudtaget. Men vi ska välja vilka vi ska samarbeta med, och vi ska absolut inte bli medlemmar i NATO. Det vore ett stort säkerhetspolitiskt misstag i en situation när vi ser hur säkerheten förändras och försämras i vårt närområde. Då ska vi slå fast och stå starka i vår alliansfrihet och bidra till avspänning. Men jag skulle också vilja lyfta ett annat samarbete, och det är de frivilliga organisationerna som jag tycker gör ett fantastiskt viktigt och bra arbete i totalförsvaret. Dessa organisationers arbete måste lyftas upp och också förstärkas. Vi kommer återkomma till dem lite senare eftermiddag. Tack så mycket. Anders? Ja, eftersom Mikael nu lyfter den kommande beredningen också, så vill jag bara säga att det har ju kommit utspel från flera partier kring hur många plan, hur många ubåtar, hur många brigader vi ska ha oss i och så, redan innan vi har börjat. Och mitt löfte inför vårt nästa delbetänkande är att jag kommer lyssna väldigt noga på alla berörda myndigheter innan jag ger några besked kring exakt hur vårt kommande försvar ska utformas. Det låter klokt. Varsågod. Du har väntat länge. Mycket. Robert Egnell från Försvarshögskolan. Stort tack för ett jättegediget arbete. Jag brottas med en fråga. Och det är den nationella säkerhetsstrategin identifierade 8 hot mot Sveriges nationella säkerhet. Men totalförsvaret syftar till och dimensioneras bara i relation till 1 av de hoten. Och det är det väpnade angreppet. Då är frågan vilken organisation ska sköta de andra 7 hoten mot Sveriges nationella säkerhet. Om ni har tänkt er att det är samma organisation, alltså att det är totalförsvaret, varför breddar man i så fall inte syftet och dimensioneringsgrunderna för totalförsvaret? Om ni har tänkt er att det är en annan organisation, typ det civila krisberedskapssystemet, då är jag jättenyfiken på att veta hur relationen mellan det systemet och totalförsvaret då ser ut. Om vi ska ha dubbla resurser eller om vi ändå tänker sig att det är samma verktygslåda vi jobbar med. Tack Allan, också Mikael. Alltså vår utgångspunkt har varit att om vi bygger ett totalförsvar som klarar krig och krigsfara, så kommer det också att klara de hot som vi dras med i fredstid och även de kriser som uppstår i samhället. Det lilla ryms inom det stora. Det är så beredningen har tänkt.
Mikael, och sen kommer jag lämna sista ordet till Björn. Ja, det är väldigt viktigt att man inte sprider ut det som rör, utan det får vara försvarsdepartementet som har totalansvaret. Och sen får man ju se till också att ett specifikt sak är ju, tänker jag på skyddsrummen. Som det ser ut nu så kommer de vara först, de kommer inte ens vara inventerade för 2040. Det duger inte, så vi måste öka farten också. Mm. Och tack för att du ställde den frågan. För det är nämligen så att statsministern pratade igår om den nationella säkerhetsstrategin och en rapport som har kommit ut. Och det ligger en alldeles färsk rapport här utanför som ni kan ta sen när ni går ut på pausen. Och med det ska jag ge sista ordet till dig, Björn von Sydow. Tack, och jag vill bara säga det att det som vi har hört här idag, det har speglat mycket av hur vi har resonerat, men det ska läggas till att i varje sammanträde vi har haft så har våra experter och sakkunniga varit med, och de har suttit vid bordet de med och gått in med sina synpunkter som ibland då har accepterats ganska bra och parlamentarikerna ibland har avvisats som varande till exempel allt för fästa vid nutida revir och så. Så att man ska tänka på att det har varit ett, så att säga, ett bord som rymmer 25 personer och några sidostolar och där diskussionen går på det här sättet. Och det är ett sätt som passar dagens Sverige och dagens politiska situation. Och jag hoppas att vi kan bedriva försvarsberedningen på samma sätt under både våren nu och sen efter valet när vi ska göra vårt ett betänkande eller om det kan bli två betänkande. Det återstår att resonera om i vårt arbete. Då säger jag tack till Björn von Sydow och säger tack till försvarsberedningens ledamöter och för de inblickar vi har fått. Och nu, mina vänner, så får ni sträcka på benen en stund och så återsamlas vi här klockan 14.40. Då ska vi få lyssna till Sveriges överbefälhavare Mikael Bydén. Välkomna tillbaka då.